lite nyfiken där. Vad blir det? Ska vi byta alltihop? Hej. Ja, man stiger så klar. Hur går det? Det går fint. Har du tagit det in? Jo, det klonkar. Har du backat mycket idag? Men det har jag. Va? Det har jag. Mycket? Mm. Det är mycket att backa. Det vill jag inte säga. Det behöver inte du veta med din kamera. 3 miljoner. 3 miljoner, din dumme fan. Men hur mycket är du backa? Det är inte så. Ej, officiell. Har du blussa? Vad fan vill du med den? Hur mycket har du plussa? Jag har plussa någon hundring. Lite mer kanske. Mm. Ska du göra med pengarna då? Du då? Hur är det? Vad ska du lägga de pengarna på då? Det blir ja. Är det mig nu? Är det jag som ska vänta på dig, vet du? Ja, och du. Jag vet inte. Nej. Kanske lite chips, kanske. Lite chips, kanske. Ja. Har du gått för dig, då? Jag klarar inte av om du filmar. Nej. Men har du gått bra, då? Ja, jag ligger plus. Ja, det är bra. Du, Larsson? Backen 120. Ja. För dig, då? För dig, då? Det har gått back. Nu ska ni få se hur jag play by play spelar ut Jon Karlsson live. Ni ser mina kort, ni kan följa med hur jag ska bluffa allt. Det går in direkt. Det är din tur, Erik. Det är bara att köra. Han ska bara filma sin hand. Men du, vet du om Doom där? Här kan man ju säga att jag semi-bluffar Jon. Han står om mig. Och jag syns ju såklart honom eftersom jag har nötterna. Så. Det här är inte direkt en dålig hand. Så titta, så har vi en titt här. Ser vi? Min hand. Så sitter som ungefär som en hand i en handske på den här plottan. Hand i handske. Och ja, det är ju ganska uppenbart vad jag ska göra. Är du först? Nu kan vi titta igen. Där har ni den. Här har ni min hand. Där har ni Jon. Går du all in? Går jag all in? Nej, det är dumt. Jag ställer mig all in. Vad gör du då? Put me all in. Är jag all in? Va? Vad dyrt, nu blir det jobbigt fan. Men det är ju en jävla fluff. Måste jag folda direkt då? Vadå? Va? Ska jag folda innan jag, om jag kollar? Ja, du får inte se till kort. Nej. Nej, precis. Du måste lägga. Men blev glömt och tänkte jag bara spå tillbaka till att titta. Ja, jag ska tillbaka sen får du se vad som händer. Nej, du får hålla det. Fy fan, jag sitter riktigt illa till alltså. Du går all in, det känns ju också jävligt suspekt alltså, Jon. Men hur fan ska jag kunna kolla det när jag inte har ett skit? Då är det ju dumt att gå då. Ja, jag får fan lägga den i handen alltså. Hur mycket är det på åttan? Är det här inne också? Det är vad han bettade. Så det är 200 nu typ. 216. Nu? Ja.
Innan var det din bäst. Innan var det under en. Under en. Nu går det räkna ut sig. Jag ställer bara in det. Bara räkna ut sig. Ja, men alltså jag gör så här. Jag gör en helt sjuk sak. Jag synar. Jag bryr mig inte. Jag har inte ett skit, men jag ska fan ruta. Ja, släng ett kort då. Du ska slänga ett. Släng ett kort. Mm. Jag slänger ett kort. Så vi slängt dem? Slänger det där kortet. Jag nej. Okej, okay. Då drar vi upp då. Kan vi inte göra det då? För kamerans skull. Kör. Vi tar din först. Nej. Jag synar dig. Jag synar dig. Visst. Oj, oj, oj. Ja, det var en bra hand. Vad är din favorit? Är du en favorit? Nej, du. Ja, jag är också favorit i den här. Det är en virut. Det är en klassiker. Ja, vad sjua. Sjua och dam vinner du. Nej, fan, det är bara sjua måste han ta. Ja, ska han klonka ut med en då? Räck inte. Inne på damhög. 331 spänn på damhög. Du vinner på damhög. Är du? Yes.